Tjena allihopa. Vad säger du för någonting? Plusky. Vill du snacka? Går det att prata när man streamar då, samtidigt? Jag vet inte. Gör det? Måste fokusera på spelet ju. Kom in här och prata med mig istället. Kommer du prata med mig här? Jag behöver titta det. Så quest fail, stod det där. Vi kan prata, ja. Jag vet inte om jag ska prata in i chatten då. Åh oh, jävlar, jag ska inte göra. Det gjorde man nu, jag kommer kloppa på mig. Här kan man tydligen göra någonting, tror jag. Teleport. Jag får gå in dit innan, men då kanske inte fokuserar så mycket på spelet. Vad är det för skit? Varför kommer jag inte in i min egen server för? Nu är jag med. Jag tycker att jag skulle prova det här, att jag går in. Jag kan göra det. Jag ska gå in på min egen. Nu kommer jag bara höra massa annat skit ju. Ja. Det här är ju äventyr för alla. Ja, vänta då. Ja, fast kommer dit då. Seriöst. Tja. Välkommen. Joina, hallå. Försken, Joina. Tjena, Mattias. Tjena. Det var länge sedan. Ja. Fan, jag får inte gå till... Vet du det? Det hör inte till vanligheterna. Jo, för länge sedan gjorde du det, men inte... Nej, nu har det varit dåligt med det, men det är skitbra. Hallå, kolla deras teammate. Ja, de har. Eller vem är du? Den tredje. Nu ska vi se. Jag ska försöka fokusera på mitt här nu då. Så få lite... GG, man. Han ska GG. Inte för mig, han skrev okej. Jag ser det inte för att köra på dator. Jag kanske kan stänga av er förresten. Oh, wow. Du kan trycka på tysta. Där va? Tror jag är bra. Ja. Hör du mig?
Prata lite en gång. Ja. Ja, nu är ni bortkopplade. Så nu, om ni undrar vad jag pratar med, så pratar jag med dem här nu. Kan man sätta den på spot 2? Det kan man göra. Okej, okay, man kan sätta sådär. Okej. Okay. Nu ska vi se, har vi någon markering någonstans? Jag har... Vad ska jag göra ens nu då? Ja. Jag måste ha bussarna. Vad står det på mina quest här då? Den, kom igen, du har en till. Där har ni. Open the blessing. Type of play menu. Jag är så dum. Blessing. Alltså de här kan ju inte vinna. Du. Blessing. Nej, jag vet inte, mitt är fan. Fan. Okej, ni kör, någon av er kör. Jag tar. Kan man blessa? Nej, jag kan klicka på den. Okej, okay, vad ska jag göra här? Kan jag göra någonting här? Att han gick för dig. Vad är bäst då? Jag har ju min boost. Jag har... Shoot damage, det låter bra. Hur fan vinner man? Jävla stil för pappa, du har den. Gör den där då. Helvete. Passar. Ja, passan. Jag har glatt boost. Okej, okay, nu har jag gjort det tydligen. Okay, man ska bara titta där alltså, man får se det då. Så det är... Kör vi. Honom. Ska du också spela det här spelet? Det är gratis det här spelet. Vad heter det? Jag vet inte. Bless Unleashed. Akta, han kommer. Det är gratis, man ska till en level upp gubbar och skit. Okej, jag ska döda dem där till, men det var enkelt. Alltså jävla snorning. Jag har den. Jag skojar. Jag har den. Snackar med dig nu, okej. Okay. Vad vill du då? Tjena. Välkommen. Men den har du. Bra. Jag får en till. En till så kan vi ta den. Ta den. Vill du? Jag fick någonting. Jag hände någonting där. Vad stod det för att jag fick någonting? Nu. Okej, en massa grejer fick jag här nu. Inspektera. Lägger någon pass? Han ju. Nej, det är fan inte. Jag vet inte vad jag gör för någonting, men okej. Okay. Oh my god. Vad fan gör du? Power slider? Ta den. Fort. Oh nej. Men alltså. Få bort dem. Jag går höger. Är du en lilla skiten? I'm looking for professor. Ja, oj. Jaha, Wilmer... Jag trodde att Wilmer skulle stanna hemma eller det. Ja. Oj. Wilmer. Nej. Ja. Jag måste dra blå. Nej. Och jag har ingen boost. Fuck han. Collect bag. Oh, jag passar. Pass. Jag har inga boostar. Flytt, flytt! Okej, okay. Det är fullt. My bad. Man ser faktiskt där uppe, ser man faktiskt hur långt det är gås där. Nu. Jag måste kollekta mer bags någonstans. Jag måste ändå gå... Jag fick. Okej. Alltså. Jag måste ändå gå och äta, man. Nu. Ja, men jag kör klart. Här. Ja, bra. Nu ska vi se. Jag kommer om typ en minut, kanske lite mer. Käkar du på en minut? Nej, jag sa att jag kommer om en minut. Jaha. Alltså, inte till er. Okej. Okay. Nej,
Ni får se, ni får köra typ 2 över 3. May favor find you. Om vi inte förlorar. För att jag gjorde bort mig. Om man har 12 boost, vad ska man göra? You shine from within. Alltså, man har en kappa då, man inte har... Verkligen, vad heter det? Vad heter det? Det heter... Vad heter det? Religiösa de här. Vad ska jag göra nu då? Åh, nej. Vad ska jag göra nu? Kom, ska jag loppa eller? Nej! You bring beauty to this world. Nej, du skämtar. Ja, men jag vill mig köra. Men fan, det är blå markerat här, ja. Ser jag inte. Hoppa, du har den. Kan du komma till någon battle arena? Både i form, nej. Det är nog bra att ha den här spirit-grejen. Det känns som att jag har mer liv då. Eller någonting. Nu, kör nu! Det finns andra. Jag har ingen boost. Okej, jag ska till dig. Sorry. Jag missar dig. Så. Just like the bad old days. Jag får stanna lite nu. Men. Och jag där inne. Fan. Jag kör. Okay. Jag behöver inte så jag är hemma. Kom igen. Gris. Jag stannar hemma, ja. Jag syns ändå. Gillar ni sådana här World of Warcraft och sådana spel? Ja! Yes! Va? Va? Gillar ni World of Warcraft-spel och sådär? Okej. Okay. Men jag kommer snart. Kanske 10 minuter, en kvart. Okej. Jag ska bara continue. Jag känner inte vadå? Jag känner inte. Jag kommer snart. Söndagen, ja. Okay. Och så kör vi direkt. Vad fan är det här? Nej, det ska jag inte göra. Jag ska snacka med dig, eller? Like ja, nej, nej. Va? Vad ska jag göra någonting här? Vad ska jag göra någonting här, då? Och nu kan jag göra någonting nu. Ja, jag hörde det, absolut. Nu händer grejer nu, ska vi säga. Okej, nu är det krig, eller? Jag kommer inte få rädd dig. Ja, jag gömde mig i tunnelna så att inte de ser mig. Åh, jag råkar hoppa, fan. Värsta musiken nu. Nu kommer det bli krig igen. Tror inte det. Kolla någon på din live. Vad sa du? Vad sa du, Pluski? Sa du något speciellt? Nej, alltså jag kollar. Never liked puns. Jag frågar om man kollar på din stream. Nej, ingen. Jo. Ja, du kollar bra. Och så kollar jag inte ändå, men det är bra att du är där i alla fall. Jag behöver titta där. Okej, vad ska jag nu då? Nu ska vi kriga, eller? Ska vi fan, nu ska vi kriga. Bra, äntligen lite fight. Skjuta honom. Aggro på mig där. Hur skjuter jag vanligt bara då? Så. Åh, kaxig du var. Fick man dem när man startade, eller? Vad tror jag? Jag glömde bort vad man gör nu, hur man klickar på folk. Det började inte så tidigt, va? Why hello there? Jag började 2020. Har du kört på kontroll innan? Är det bättre att köra på kontroll, eller? Va? Det är lättare att köra på kontroll. Oh. Är det? Nej. Jo. Mm. Nej. Jo. Jag tycker inte. Vad ska nu? Jag är ju van med det, så jag tycker... Vad ska jag nu?
Ja, min dator var sjuk. Fy fan. Okej, jag bara så det skulle hända att lådan flöt ut själv. Det... Här, vi har inte förlorat. De har ju champs. Let's go, ni alla. Ni. Du tar det. Det blir easy, man. Jag tänkte jag skulle spela det här spelet, tack vare att jag fick ju 7 tittare igår, nämligen. Oj, ja. Det är bra. Åh, oh, stolpen! Du skämtar. Vad är det för någonting? Speak nej, with... Okej, okay, det är quest alltså. Så jag får pengar och jag får rykten och så. Jag stannar. Ja, men det gör ingen del. Ja, så är det så. Hunter, jag vet inte vad jag får för grejer. Equipped, vad är det? Vänta, fick jag mer gear och skit nu eller? Du kollar här nu. Nej, jag har inte den istället. Vad gjorde du någonstans då? Skills, jag har bara så skills. Ja, en boost. Du får klara den. Jag hämtar boost, kom. Nej, jag tror han skulle lägga högt. Se, den där tog jag inte, den där klickar på, seriöst. Åh, oh, jävlar. Det är 16. Nu jävlar, nu är det grejer. Åh, oh, där är cool alltså. Nu måste jag göra mer möta. Vad står det points sen? Står det point? Där är en point kvar. Nice. Jäklar. Och den är in. Alltså, fuck. Kör den där då. Det kan inte göra mer. Ja! Okej, okay, det krävs 2 på varje. Okej. Okay. Så. Jag sparar den då. Så. Här är skill fight. Här, det ska vi se. Vapen. Du har bättre vapen eller? Så. Vilken har jag nu då? Vilken är jag har nu i frågan? Den där jag har nu eller? Jag ska säga attack 12 och attack 40. Vad ser bättre? Secondary weapon. Det har det jag har va? Jag hade inte den. Hur hinner han så? Hjälm ska på va? Är det här equipped eller? Ja, det måste vara. Den där är ny, gloves är ny, okej. Okay. Och gröna är bra har jag för mig. Står det hur mycket jag har? Gear score 77, det låter inte så bra. Alltså i han... Det är min häst, är det min häst där eller? Ja, men så dryg. Ja, bra. Kom igen, du är inne. New mount in the stall. Vart är min stall då? Alltså de här är så dryga. Vänta, va? Jag nudde den där big... De här är equipped i mina lådor, eller hör du inte det? Jag nudde dem, jag fick inte dem. Vänta, kapacitet. 70, jag har 40. Big bag, jag måste ha den här. Fishing, du kan fiska också. Vart är mitt stall då? Någon som vet var mitt stall är någonstans? Kan jag hjälpa mig med det? Du vet inte. Där står ju stable för fan där. Nu ska vi se, ja, men det är den hästen. Kan jag få den då? Och rida på den? I don't know. Okej, okay, skitsamma. Men jag skulle inte dit, okej. Okay. My bad. Kör vi. Jävlar, nice. Åh, jag måste blanda. Okej, man ska klicka in den knappen för att få lite olika. Okej, okay, kör. Oho, jävlar. Fick lite pengar också, trevligt. Prova på dig då. Klicka på den och så kör jag den där. Och så kör vi den där också. Den är ny, okej. Okay. Jävla sköt på mig, skit. Den måste göra skada ju. Ja, jävla 710 skada. 711 stod där. Okej, okay. Vad är det för löv? 42 är du. Jävla vilka pibågar du har då, jävla skit. Fan, det är samma sort som mig ju, är det inte det? Fan, hon är tatuerad och grejer, hur fan lyckas man med det? Och så står han i vart. Nej, jag gjorde den nu för mig. Jag
klicka någonstans nu som jag skulle ha gjort. Jävlar, hur mycket folk kom nu då? Hohohoj, jävlar. Jag gjorde inte med vinkeln, var inte så bra kanske. Jag hade inte vinkeln på något vis. Okej, nu är det bättre. Bra, bra, bra. Åh, massa pengar och så. Fan, har du attackerat mig team för? Bort med dig, seriöst. Jag fick guld i guld. Jag tror jag gick upp faktiskt. Jag kan göra en black mark. Level, gjorde jag inte det? Är inte level 5 nu? Står det någonstans? Ser jag inte det? Oh, jag tror också att jag kan göra det. Jag fick en slut, va? Oh my god. Vänta, fick jag den nya gold explosion? No way att jag fick den. Men fick du den... Fick du exotic, eller? Ja. Okej. Okay. Jag vill kolla om det är den. Jag ska kolla. Ja. Oh, jag är det min häst där? Är det min häst där? Jag fick... Du vet den här Black Market Gold Explosion? Vad ska jag nu någonstans då? Den fick jag i Skyblue. Jag ska kolla vilken bag. Vem var den heter? Collect bags. Jag måste sakna två bags. Jag kanske ska göra från början. Ska vi starta en 2v2? Jag kan springa så fort hela tiden tydligen. Och så jag vill testa bara, lite. Alltså bara testa. Här är någonting. Vad ska jag här då? Ja, nu. Ja, okej, det får jag en ny save då, eller? Får jag det? Kan jag blessing också? Okej, okay, man gör så, okej. Okay. Savage item. Vad är det savage? För fan vad clean det var, rakt i krysset. Nice. Mhm, den pissnas. Kan man få till en healing eller någonting där? The forest kostar 60 kronor. Alltså varför jag har stall för den är inte kan rida hästen, seriöst. Fight där borta någonstans. Ja, jag ska döda den där, vadå? Är det här fiender? Vad fan är det för någonting? Åh, oh, äckliga creeps här. Shit, äckliga de var. Usch. Missar. Jag ska skicka på Discord. Alltså... Hur sköt jag fort? Ah, oh, shit! De attackerar mig ju. Äckliga de här. Shit, jag vill inte ha med vad han har att göra. Där gör man, så gör man. Jag måste lära mig hur man gör den där jävlar. Jag ska nog inte ens hit, tror jag. De attackerar inte mig, de är inte röda. Nu ska vi se. Hit ska jag till det här. Seen any combat lately? Combat sounds. Ska jag kriga nu eller? Här är värsta stället också ju. Ja. Hallå? Tja, vart låg Amanda? Åh, oh, nu här. Jag kan göra någonting här med dig. Kan jag sälja grejer till dig, eller? Vad var... Gick det inte bra, eller?
ska... Sälja, kan sälja saker här, tror jag. Ska vi köra 2v2 eller ska han vara med, eller? Armor, säljer armor då. Vänta, vad sa du? Jag ska inte vara med. Ja, jag kanske ska hålla undan på mig. Okej. Vi kanske har 2v2. Ja, vilka tyst. Sälja skiten då. Sälja då? Alltså, vet du vad säljer? Kolla Discord. Can I help you? Ja. Vilmar. Eller? Va? Ja, no, båda. Discord, ja, vad är det? Kolla på allmänt, den gulig spörsmål. Jag vet, den är fett snygg. Den där väljer jag. Då kommer jag upp då. Skyblom eller så. Den är ju clean. Sell all. Så markerad hoppas jag det. Vilka för... Det är gråa, kan jag inte använda den gråa där? Sätt på nu. Nej, det går inte, jag är bannad i 5 minuter. Det är säkert jag med i snabba. Hur fan kan jag vara bannad? Från matchmaking? Matchmaking. Jag läste sen, men det gjorde jag sen inte. Du har inte läst. Prova sälja den där då. Kan du sälja den då till exempel? Är du bättre i 2v2 vill du? Ja, lite tror jag. Det beror på alltså. De säkert tycker att det är dåligt för att jag har diamond. Nej. Jag vet inte vad jag säljer. Jag vet inte vad jag säljer. Du måste gå. Gå nu. Räddning, well. Can I help you? Man köper vapen, eller? Ja, vi ska bara... Du kanske... Jag startar en private machine. Jag kommer snart. Okej, okay, tjena, tjena. Vad händer här då? Träning, eller? Ja, det är någon som attackerat där borta. Nej, då kan jag starta sån här. Ja, han är level 12. Jag har svårt att döda en level 6a. Shit, det är inte bra. Vilken level är du då? Va? Jag. Level 5. Okej, man ska skjuta dem. Ska man döda dem här eller? Ska se. Defeat undead. Gladiator. Är han som är där nere eller? Är han gladiatorn eller? Defeat Rover, okej, man ska döda den här. Jag kan göra emot den så länge. Mot den. Oh, det var visst hit, det är hitseeker och en person. Vi kör hitseeker bara. Det var över lite på. Är det 20 minuters spanna? Ja, men vi kommer lyfta som det. Ränger banan. Det är 4. 4 minuter. Vad jävlar, jag har tid bort mig och pissar ut. Nu är jag level 5. Jag tror det var level 5. Jobbigt då. Det är ingen mana kvar. Kan jag inte slå vanligt också? Liksom? Och den, okej. Okay. Skjut då, hallå, skjut. Yes! Nej, kom igen. 2 stycken. Jag får ta. Den här kära cool att göra. Kom hit, till mig! Åh nej, jag var inte redo.
Jag kan inte göra att han är coolan på det, därför kan jag göra det. Så ja, jag måste tänka på cooldown. Alltså, han har svårt att döda, han är fan där, level 26. Svårt att döda, han var 6. Om jag dödar nu då? Okej, jag har tagit allihopa. Defeat undead, är det här till han är här nere eller? Där är han. Okej, han har lite mer liv tror jag. Okej, det här är en riktig boss ju. Okej, han har lite mer liv den här snubben. Jävla skit, kom inte jag. Jag kommer inte bara med en liten push. Pushkin. Och lite tyst. Tyst. Stäng inte av mig, fan ska jag vara med då? För i chatten och köpa den så. Jag måste ju prata med mina tittare. Vad är det för rank i 2-2? Ah, bort, hoppa! Oh shit! Hoppas han inte. Han kan dö, kolla hur klar den här bossen. Torskning är liv. Jag vet inte som att heala mig själv. Jag dog, jag vet inte hur ska man göra det här, jag vet inte vad ska jag göra. Use seed. Men det är det typ. Var får man dem bara någonstans från dem? Eller vad heter det? Vad hade jag? Oj, sorry. Nej, det är mitt köp. Jag ska alltid ha bollkamp på, jag får sluta ha det. Nu kör vi. Kör och skicka, kör och skicka. Och så sprängde sista. Jag kan inte använda. Nej, jag behöver inte springa. Jag måste shit, man måste använda pengar med gång, man ska spåna ut, det var inte bra. Ja, ja. Visst är den snygg, den där gulexplosion. Måste kolla ifall man ska fixa mat då. Det ser vi inte av, men kanske jag vill. Vänta, såg man inte, jag såg det någonting. Ja, den har det. Den då gick jag och sen sprängde sist. Jag har också en black man. Ser inte att stå på den här jäveln. Vad är det, jag touchar den? Nej, jag missade. Okej, men kan jag använda potions? Okej, då vet jag det. Då kanske det finns mer hopp den här gången. Har du den eller? Oj, jag är med boost också. Ja, vart var jag alltså? Vart är den där grejen nu? Jag tror att den... Heatbot, okej. Du får klara. Åh, nu hade jag tagit buss. Nej, jag hade inte heller buss. Alltså. Gå därifrån, kan man göra det? Missan, fullständigt. Ja. Men vad fan, så kan jag missa den för? Jag
Men det här är... Men det är... Okej, jag måste hit ner. Okej, jag förstår. Vad var bost? Nej, ja. Nu kör vi in. Nu har vi bost. Är det inne eller? Nej, det var. Aj, det var. Åh nej, varför låg jag sånt? Upp med dig. Bra, nej. Bra, nej. Bra, nej. Jag vet inte. Fan, du sämre nu än innan ju. Hjälper du mig nu? Bra. Jag måste öppna. Snart passar in. Du kan köra lite. Jag har ingen boost. Jag fick den direkt då. Jag fick den nytt där, tror jag. Fick inte det. Vad fick jag? Vart är gear någonstans? Fick jag ingen gear nyss? Vart var det någonstans? Nej, det är bullshit. Vart är den där gear? Jag vet inte ens var det är den gear någonstans. Bakom. Ska jag hade inte gjort någon... Vart är min gubbe nästan till exempel? Less pass, nej jag ska inte. Du skämtar oss. Alltså, jag råkar göra typ... Jävlar vad han gjorde bort sig då. Eller då. Jag byter östan. Och då, vad hände? Och då klarade jag inte den där, vadå? Så tar han bort den. Och så missar han... Vad tycker jag han med? Vad fan gör du det för? Kom igen. Vad boost? Ja. Okej. Att man inte har någon boost, vad är det? Jag vet, alltså jag ställer som en bot när jag inte har boost. Man är handikappad så det... Jag ska se, vad fick jag upp gear någonstans? Skit, jag fick upp någonstans. Är det här eller? Är det där man klickar? Att man får den. Skitsamma. Vart är jag någonstans då? Jag får bara ut, tyvärr alltså. Jag visste att vi skulle ligga vunnen. Här är det, okej, här är det. På bags, det är jätte ologiskt. Okej. Okay. Vi kör en jag fick nog chest, ja precis. Fick jag inte chest. De var inte så bra, man. Jag hade bara otur. Men jag har ju redan två stycken här. Ska jag gul eller ska jag ha blå? Blå, va? Snyggare. Men det är bättre då jag har ju, fan. Oj då, kommer de igen. Gloves, jag håller glovesen, va? Det hade jag inte. På någon där hans. Akta, han kommer in. Mytta! Okej, vi gör sådär någonting, tror jag. Oj, jag har inga brallor på mig nu. Okej, ja.
Ska jag nu ha hit bort? Så lite ofunglig. Men oss. Okej, okay, döda dem här. Ska döda dem igen? Defeat bandit and spectators. Sikta också varje gång, det är lite jobbigt. Jag måste sikta varje gång. Okej, okay, jag dödade en i alla fall. Okej, okay, jag ska fortsätta döda. Jag hade redan gjort det. Jag dog jag. Kan därför inte läkas. Kom se. Smack. Okej, okay, jag ska fortsätta döda här. Ja, vi provar igen då, vi kör. Ja, det är ingen, den där tog jag inte någon mana heller. Gör den där? Jag tror inte den gör det faktiskt. Alltså, vad är det där? Alltså, svårt att sikta sitt. No. Vad träffar han då? Okay, man kan göra så också, bara klicka på den här knappen. Något bättre. Fyra. Det är en bokstor. Vänder. Du hade ingen chans, nej. Du hade ingen chans mot mig. Jag kan inte klicka hur man var med. Varför är du på mig för? Jag har inte rört dig. Klar. Men vad vill du med mig? Oj, det är dumt. Du dumpar mig. Så då? My bad. Måste ha två lådor, boxar måste jag. Boxar, vet du det? Det är väskor. Det var mitt fel. Jag kan inte köra någonstans, eller du? Fick jag någonting eller? Det måste han. Jag letar efter boxen. Fick bara XP, okej. Okay. Jag vill ha bättre vapen och så. Nej, inte jag ska täcka mig. Jag har en duty. Som jag sa i förra streamen, det är bara, jag orkar inte läsa, så ni vet, ni får hänga med om ni ska ha någon annanstans och kolla på YouTube. Om ni ska ha någon story i det här. Jag har två bags där, kan jag transportera mig någonstans? Ska jag se det då? Ska kolla vad jag kan göra, så jag lämnar det. Får vart jag ska transportera mig, det vet inte jag. Va, han är så bra. Attackerar mig, nej. Det här måste man kunna göra på något vis. Ska se, vad händer med det här?
Use. Ja, det ser nu okej. Bra, bra. Typ tillbaks dit då. Kan man göra det? Kostar det pengar eller? Det måste du. Sätt waypoint. Jag vill bara köra dit. Det kommer så jävla fart. Jag var inte beredd på det heller. Så fy. Varför gick jag? Åker vänster. Det var inte galt konstig fart. Alltså... Mm. Vad händer? Fuck it. Jag hörde det. Är vilken är det då? Vad gör jag? Vänta, vad gör jag? Vad gör jag för någonting? Upp och ner? Han dampa. Där. Hallå? Hallå? Ja, dampas upp nu. Vem? Alltså, stackade alltså, då? Jag sa så här, eller han, jag hörde inte att han sa typ att jag åker vänster. Han sa typ att jag åker vänster, fast han sa typ att jag åker vänster. Så jag hörde inte. Och då, och då så åkte jag vänster och hämtade boosten. Och så missade den. Mm. Och så sa jag, sorry, jag hörde inte. Och så bara, så hör jag han lämna så här. Mm. Och jag bara, han kommer typ hata mig. Han kommer inte att köra mig längre. Nu kommer han då, ska jag säga. Han brukar göra så mot mig också. Sorry, jag är bara Diamond. Jag kan inte göra så jävla. Hur repeterar du mig då? Alltså vet du eller? Jag är inte så syn på att spela Rocket League. Inte? Ja, jag kör då. Typ kör du CS nu. CS? Jag hör ju att du kör någonting, eller va? Ja, men... Jag gör det så på. Någon som vet hur man kommer tillbaka någonstans. Spänga fel håll bara för det. Kula. Kan vi göra så här då? Så man sätter den där på kartan, den där, kan jag få se den? Sätt den som waypoint 1. Vad händer då? Får jag vägen då? Ja, det fick jag. Bra. Jag hittar inte själv, jag måste springa efter den här linjen hela tiden. Vänta, hallå? Ja. Hallå? Jag måste ladda mobilen så jag kommer inte höra så jävla bra. Han är level 6. Och han kan rida på hästen. Hör du mig bra nu, eller? Ja, det hör jag. Hur fixar man den där skiten? Och du ska trada på dina konton i Rocket League, eller vad? Eller vad sa du? Ja, jag ska trada mina items. Han var så fel väg. Jaha, kan jag få något, eller? Jag ska spela på... Jaha, går det inte då? Okej, är det långt att springa? Kan man se den på kartan eller? Få upp mappen där. Nej, varför upp kartan någonstans? World map i mitten. Nu kan jag sätta på Pushkins ljud. Är inte det? Jag har inte hört mig förut när jag snackade om vad som hände. Nej. Nej. Hoppas inte så långt att springa nu då. Om det var bara ett rätt håll överhuvudtaget. Jävlar, vart är monster där borta? Ser ni den? Va? Ser du monster här borta? What the fuck? Ser du? Är det stor den här? Ja, det var därför jag fastnade för det här spelet. För det var mycket så här stora bossar och grejer. Men liksom måste levela upp skiten först. Just 100 credits. Ska jag snacka med dig, okej? Okay. Det var inte bagsen där. Vad sa du? Men, du är irriterande. Han har fightat mot bossen hör jag. Jag måste vara med och hjälpa till där. Jag hör att de håller på här.
Level 8, okej, okay, det är flera. Jag tror att de är döda med bossarna. Oh shit. Shit, det är asmycket liv ju. Jesus Christ. Aj. Ja, något. Det förstår nästan själv va? Ingen mana heller, kula. Och det är Master 4 färs här nu som håller på att mata ner den här jävla. Jag hoppas jag får hjälp på en expert av det här. Nu är det 5 pers här. Det är kaos nu va? Finns ingen på det där så. Men det minskar inte, det minskar fan ingenting, seriöst. Hur många är vi här egentligen? Nu är det fler nu, ser hur många vi är. Ah, coolt. Ah, shit, den är på mig nu. Akta mig, nej, nej, inte på mig. Den är på mig nu, kula. Aj, jag fick dö. Kula. Ta en dricka av mana, hur gjorde man det där? Ner. Potion, va? Ingen potion kvar. Vad då? Men dö. Kula, dö. Ner. För 10 credit för. Så 0, där står det 20 väl? Det står 20, jag får inte den för. Jag fick någonting tror jag. Varför kan jag inte använda den för? Konstigt. Kan loota den också. Vad får jag för kul då? Fan är roligt. Vad skit. Hur dricker den där ute som jag dricker när jag... Någon som vet vad jag dricker, kommentera gärna. Jag har ingen aning. Okej, uppåt. Kula. Men vad ska jag göra nu? Jag ska hämta 2 bags. De är inte ens här. Jag vill ha den där hästen, kan jag få använda den då eller? Äcklarna, jag hör dem bara smaska runt öronen på mig. Maska? Ja men det är så här äckliga djur som springer runt, jag hör dem bara smaska liksom. Ja, det är lite läskigt faktiskt. Nu ska vi se, vart är de här antagligen då? Vänta, är de här som ska döda eller? Jag vet inte. Kul, det är kanske de här förresten. Åh, oh, shit! Okej,
Okej, kom igen då, kör då. Nu kör vi. Du missar mig. Sopa. Nej, spring inte iväg! Spring inte iväg! Kul, spring iväg bara två. Nej, från fullt liv då, eller? Jag fick dem fan mig. Jag håller på att dö. Det var inte att den där skulle döda. Okej. Jag har ingen mana kvar heller. Utan man kan dricka och enkelt. Man klickar B-pill upp. Någon jävel som låser fast mig på något vis. Vem är det? Vem är det utav? Verkligen handikappen utan att mana alltså. Det är 6, perfekt. Fick jag det alltså. Okej, det är inte de här jag ska använda uppenbarligen. Obtain all crates. Treasure map. Först igen. Ja. Jag vet varför du inte kan... att du inte får de där creditsarna på Rocket League. Vadå då? Du kan inte så här... Du kan inte logga in från Va? Din dator. Vad sa du? Du kan inte... Du kan inte logga in från PlayStation till din dator för att få credits. Det går inte. Nähä? Jag vet inte varför. Det är bara så. Ja, det är märkligt alltså. Ja. Men jag löste det ändå. Jag har ju plockat... Jag har ju använt det ändå. Ja, men... Mm. Jag köpte i alla fall... Rocket League Passage köpte jag på PlayStation. Hur hoppar jag då? Har inte du trekant? Jo. Ja, vet inte vad. Nu är jag lost här alltså. Jag får ingen hjälp. Jag ska ta vägen. Det är inget bra. Ska vi göra någonting mer innan jag avslutar idag för det här för idag? Vänta, vad är det här för ting? Combats. Ja, ah, kan jag låsa upp här också? Okej. Jag sa att man kunde sälja, quick sälja sina items. Jaha. Det skulle vara mer nice. Ja. Då får man ju mer credit. Ja. Sidequest, okej, okay. Vad ska jag göra för dig? Kör den här även om bara istället. Så, slott 1. Det är i alla fall lätt att följa. Fick säger det inte alls. Varför markerar du inte längre för? Det är inget bra. Svårt i det spelet. Nej. Nej, inte. Därför tycker jag om att spela det.
Jag klarar av att göra någonting. Enkelt för dig. Ja. Varför markerar du inte på kartan för? Gjorde den förut? Alltså den här snubben är inte bra för van, Johan. Han går en freestyle för allt. Mhm. Man får ingen hjälp längre. Man minskar hitåt. Man ökar där igen. Och ska ner. Och ska då något annat då? Ska in här? Här verkar som att det minskar va? Kul att fastnappa för det. Det här med, vänta. Vad ska jag döda för nu? Ska jag döda någonting? Det här minskar ju massor. Jag spelar CS istället. Gör det? Ja. Jag ska också spela CS. Jag ska bara kolla vart jag ska ta vägen någonstans. Nu försvann de igen. Aha. Jag kan vänta på dig. Eller jag vet inte om jag är bannad på det här kontot. Okej, jag är bannad. Säkert. Hoppas inte. Jag är inte bannad för att jag ska ta vägen. Varför ska du vara bannad? Så dålig inte jag. Men du sa att du var bannad. Jag har varit bannad förut på andra grejer, vet jag. Ja, men vänta va? Vänta lite. Sist när vi spelade var ju i lördags. Ja. Då var det bara... Ja. Vadå? Okej. Okay. Då fick jag cooldown på en vecka. Okej. Okay. Men jag går på 4 då. Varför då då? Ja, men jag blev tvungen att dra. Ja, där. Jag vet inte vad jag ska göra, så det jag har fastnat nu. Kula. Åh, shit, han såg mig nu. Han såg mig! Är det här för andra folk, eller? Där, jävla svampjävel! Det var svamp som attackerade mig. Defeat footpad. Där är en footpad. Det är en footpad. Det var
Nej, jag måste dra. Ja. Hejdå. Tja. Snälla. Jag sökte på Best CSGO Texture Pack. Då kom upp en hela Minecraft. Okej. Okay. Nej, jag vet inte. Jag har fastnat nu. Jag vet inte om jag ska ta vägen. Oh my god. Det visade ju lätt förut. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Det markerade så fint förut. Det gör det inte längre. Ja. Avslutar vi här då? Va? Avslutar jag här nu. Ska vi spela CS? Ja, kan vi göra. Jag ska bara ladda ner mot.